Так. Okej, vart också? Ja, då har vi gått in i matten. Ska vi landa i Kony? Eller vart vill du? Landa i Kony, okej. Okej, min dosa. Okej, det första matchen nästan. Nu tar vi upp en liten stund. Jag är första depånen, vi tar det i andra. Ja. Ja. Det ser inte ut för jättemånga här. Nej. Är det en sån här? Jag vet inte. Åh nej, det brukar jag inte kunna ta upp varmå igen. Kan du droppa, det är bara första gången. Kan du liksom bara ta upp det och droppa? Vänta, vad sa du för något? Jag kan inte dra upp, jag kan inte ta upp annat. Men... Det är bara för... Men ska jag ta upp det och droppa eller? Mm, det händer bara för att komma. Ja, jag gör det. Kunde du ta upp det förut? Jag kan göra det utan för att komma. Okej. Det vet du minnes här? Nej, jag hör ju här. Okej. Det är vart... Okej, du får den där här. Är det vart det är mot? Nej, det var tjockaren och den är. Ja, här. Och här. Okej, bra. Tack. Jo. Nej, där. Vänta, du kan få lite mer tjockaren. Jag droppade bara två. Jag fick i kistan där, så du får fram till. Ni kommer bara se på min skärm. Ni kommer inte se på vintern. Fan inte. Det blir svårt att göra. Ja. Vill du ha årskott också eller? Ja, det kan jag. Då har 60. Jag bygger, bygger. Jag med. Det var lite shotgun. Var det sista? Jag tog en sista. Ja, jag... Jaha! Den är... Ja, man. Här, över. Varför gjorde jag sådär? Snälla guldipan. Nej. Men grönpomp, det är väl. Nice. Jag har grön och grönpomp. Där är grönpomp. Den är grön. Alltså, ni ser inte det, men vinst har mycket bättre lutor nu. Ja, jag har gröna, grön pump, blå, CG och... Team. De ser jag bara min lutor, de är kanske inte så. Kan du bara få heal? Heal? Aha, men ska vi... Ja. Crank that. Oh, 6 plus. Bra.
Jag vill inte behöva det här. Men ska vi inte ta chili och sen, vet du, då ska vi kunna springa. Ja, det finns mer än inte. Jag har redan fullt egentligen. Ja. Jag har två big och sex minis. Jag har en big, sex minis, två. Ja, vänta, ge mig byggen så kan du bära på vad de kommer. Ja, okej, okej. Här. Jag har byggen. Jag har två chilis nu. Det ligger med lite mer. Jag kan få det. Jag behöver A. Det finns här borta. Ligger en pump på en dubblå? Nej, jag fyller på mig. Okej, där är den. Jag börjar sin dubblå. Jag har inte hittat någon. 375 poäng. Oh, det är någon här. Jag chillar, chillar. Jag boktar in den. Okej. Okay. Där är den. Jag tar chili och springer till den. Det är en till om du borta. Det är en till om du borta, kom. Vi måste dra för den. Här borta, det är en lång. Det är chili-köttspel där. Ja, ta dem nu. Det är en lomma här i busken. Jag tar dem nu sen. Kan du komma till mig? Jag har du får inte dö. Kom igen. Det vi får den. Let's go, två lommor i ett igen. Jag har 6 köttfärs-S, 6 vanlig köttfärs-S, vet du, 6 minis och 6 chili köttfärs-S. Och ni ser vad jag har. Jag har en furs som jag gärna vill byta mot den här. Jag har med en hel rullgrön, en SD-grön och 3 av vi går och hittar två lamor direkt bredvid varandra. Precis bredvid varandra. Va? Så jävla nice. Ja, jag vet. Så nu har vi 6 chili köttfärs. Jag snart är division 2, ja. Jag är division 2, jag har 375. Vi går, vänta. Varför du vet, jag spelar in en video. Spelar in en YouTube-video? Ja. Nice! Då får jag en video. Ja, säg hej, jag vill gå. Hej! Oh my god, okej, nu är vi på. Först har jag inte hittat en enda person. Och jag har inte hittat en enda av den. Kanske finns i macken här. Kör du på vad du tar in på? Nej, jag kör på datorn. Nej. Ja, jag menar datorn. Okej, jag kör på vad du kontroll, men det klickar bort. Vi klipper in när bilden säger att jag kör på en bilden. Men vänta då, men de ser att det är på datorn. Ja. Men då är det dåligt, då säger jag att jag ska inte. Du är inte så smart. De vet att du kör på kontroll för de ser. Han kör på datorn. Jag kör på datorn fast jag fattar ingenting. Du har kopplat in. Okej,
Är du så snabb på att hitta? Det är jag som gör det. Alla vet. Vi måste stiga in i solen nu. Vi klipper till. Vågar du sjunga när du kommer? Du kollar sig igenom där. Men ska du veta att du kan ta oss fram? Vad sa du? Vet man att du kan säga att jag ser snabbare? Ja, men då, det blir inte så kul om man kollar liksom snabbare. Eller jag ska... Jaha, du menar så, du menar så. Jag trodde du menade hela videon. Alltså, man ska bara så snabbare. Så gick jag upp i en video. Usch, det var lite. Titta, jag hoppar in i video. Jag ska se att du fäller. Vart? Att där borta. Jävlar, de har inte byggt lite, du. Nej. Här långt, eller långt där. Okej, okay. Nice. Här! Där bak. Här, de pushar. På mig. 50. 30. Han spelar jättemycket! Han är... Bra skill! Så jag sparar lite på mina checklers. Kom mig! Okej, på mig! 80! Han är cracked! 1-7! Nej! Han är skitklok på mig! Jag taggar inte så mycket! Han är där! Åh nej, jag fick inte gilla klar! Fan, han är på mig! Bra! Kom igen, du tar dem! Hur fan kul! Nej, det är lugnt. Det är bra. Då blir det alldeles så farligt ändå. Jag har 420 points nu. Ska jag lära dig med 10? Nej, okej. Vi klipper till nästa. Ja. Okej, det är så mycket klippande. Okej. Sheesh. Gud, alltså, du fick den där sista man hade avsnittet av det. Vann ni? Men alltså, nej. Men alltså, det blev så sjukt tur. Jag taggade en 106, eller 100, sen 35. Och sen, ja. Det är rätt bra. Får Melvin vara med? Nej, jag tror inte. Nej, vi kör, Lena. Han invitar mig, då svarar inte jag, eller ibland, och när jag invitar han, han bara, nej men du får inte vara med. Men vissa youtubers brukar göra så här att det är... Har du startat nu? Nej, men jag har den hela tiden, så klipper jag bort bitarna som är tråkiga. Jag kan klippa bort den här. Jag får inte ta med de roligaste bitarna bara. De kan få se när jag editar. Det kanske är lite roligare. Ja, jag måste. Åh, jävlar vad snabbt det gick! Hebba? Tja, kan du ringa när jag ska byta om? Ja, bra. Vi ses, grej. Håll i. Ja. Walk it, knock it, talk it. 420 points, boys! Boys, och jag vill inte ha lite där. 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 Jag vill inte ha lite där.
Vi drar den. Den andra första är också min andra. Okej, okej, jag fick mig precis på det. Jag tror att det är bra. Jag tror att det är bra. Det var inte om man det är första vi går. Jag har första vi går. Jag tar en bil. Jag har pump. Jag har bursts. Inte all. Fan, vad så laggar det. Tycker du? Vi går här nära någonstans. Jag tar med en lever. Fan, lila strejk sniper. Jag kommer här om snart. Åh, han här! 32! Nice! Kommer. Bra, vi går. Vi lootar hela här. Inte, jag checkar. Jag ser Nej, ah! Jag tar det! Vafan. Bra! Död. Nej, bra. Kom. Finisha min kill. Jag behöver årskott. Jag har dött ett skott. Vi går. Vänta inte nu. Kanske. Jag får vänta. Nej, jag missade jag. Bra. Jag har någon årskott. Jag fick bort, jag missade två skott. Jag fick bort det. Men du fick killen. Killen får du. Kan få årskott nu. Det får se ut som jag vet inte tar dem. Kan jag få årskott? Jag har ingen årskott. Viggo. Mm. Kan jag få årskott? Tack. Ska vi dra med la? Nej, just det. Alla kan inte. Vill någon ha en liten frisnapper? Jag har så mycket. Ifall jag kan få ut av honom. Jag har typ ingenting. De blir buta. Ska du få ta av det? Jag ska få... Ah, sorry. Ah, sorry. Tack. Okej, hej då. Det är en lilla kråka. Det är en guldig kråka där. Ja. Det är två som är fitta. Det är pushen, pushen. Två i taget. 90, 32 bit. Han där är taget 40 bit. Bra. Har du fitta på bilen eller? Nej, det är inte huset jag smakar. En 48, en vit, en vit. Bra. Ja, jag tar helt vit. Fick jag. Bra. Det var jag som fick det. Jag drar en bakifrån. Yes. Jag ser då mini. Jag sitter och frågar. Ska vi pusha? Eller vad? Ja. Ta bort det. Där uppe. Jag tror vi pushar. Akta dig. Jag ser jag fick. Det är en guldig kråka här, jag drar till kråkan. Jag ser det, big. Det är big. Guldig bump! I kråkan. Oh my. Alltså kråkor, jag älskar kråkor. Kråkan? Bra, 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 bra. Och där, så där. Igen. Yes. Ett på en. Ja. Är det gott? Ja, jag har gott. Är på mig. Ja. Jag är jättelåg, jag är död. Oh my god, alltså jag shittar på honom! Det är folk här, det är folk här. Jag är över. Jamma? Jag har. Har någon big? Nej. Skit i den. Okej. Okay. Här! Under här!
De är över, ett snäpp över. Jag vill dem, De här under. Är de? Är det? Aj, jag kommer, kommer. Va? Va? De kämpar i kolorna. Alltså, de är så fega. De kämpade i kolorna. Bra. Det kunde kännas bra. De kämpade i kolorna. De är så fega. Om ni får dem kan jag snabbt få gått fast. Kom igen, kom. Bra. Kan jag få gått fast? Tack så mycket. Nej, förlåt. Jag bär en dag. Nej, men det är lugnt. Det är lugnt. Det är lugnt. Ja, bra. Ja. För då annars kan man komma och ta. Det här går ju bra, boys. Jag har 610 poäng. Det är ju faktiskt bra. Alltså, du har 4 kills. Det går... Jag har 5. Okej, kan ni dra rebootar? Nej, jag filmar in en. Jag brukar filma in en. Det är så dåligt. Tack, vi går. Nice, vi har 12 kills, boys. Jag har 5. De missar. Kan jag få mini? Jag drar. Okej, kan du droppa spösen? Eller? Ja. Tack. Jag har ingen namn. Yes, det är kört. Okej, tack. Jag har allt för de eller, jag har inte så sån. Nej, jag har någon AR. Jag har inte en sån. Jag ser mig på öra. Lite se hur det har någon shotgun? Eller har era mag? Nej, jag har lite. Vänta, jag droppar. Okej, vi går ut och droppar nu. Jag har 13 och sen när jag sjunger extra. Ett bakar. Thanks for the shoes. Han har någon. Men alltså... Ja, vi jobbar en minut. Aj! Tog du damage? Nej, men jag tog inte. Bra låt. Oj, tack! Fast ändå inte. Jag har nästan... Eller jag har 620. Viggo, du är lite kom på nu. Viggo, du kom på. Ja. Nice. Eller jag tror att du kom tre. Snälla årskap. Där ligger... Vänta, jag vill suga något. Suga något? Ja. Inte så här. Alltså jag, man kommer där och har surblod, grå pistol och grå ågör, så kommer man där och ser man en gold spot. Är ni en ljus? Ja. Men alltså, jag sitter bra. Jag sitter här för det är inte min ljus. För pappa, jag fattar inte vad jag fattar. Vänta, jag måste ju utan mig. Jag får köra. Jag får köra. Vi går. Vi kör på dem. Vad här? Bra! Fem, vi. Det är tomma ut. Det är ska vi dra till sig? Det kör vi. De carryar mig. Okej, okay, de ser. Carryar dig.
Nej. Kom med. Eller här uppe vi går, han är över oss. Nej, oj, vad? Jag fick en så jävla kille till alltså. Den är så fin. Bra. Oh my god, den där killen. Den där klippade jag. Nej, du har det mycket in. Alltså, såg du? Jag bara kollade på den. Alltså jag var inte rädd, jag skulle fria mig. Jag skulle inte rädd. Vi går det hit. Eller ja, jag behöver inte honom. Tack. Jag tar det där. Titta på, jag ser en bil. Jag kommer sätta. Vänta. Titta på bilen. Åh, tack, så där bra. Åh, det där var läskigt, Viggo. Sådär. Ah, vart är de? Kom, kom. Va, jag såg den inte. Nej, jag ser den inte. Den går inte bra. Ja, ja. Jag har 675 poäng. Jag måste bara kolla på den skotten. Jag ska bara kolla på den skotten. Nej, Vincent, du är inte division 3 igen. Vad sa du? Du är inte division 3 igen. Nej, division 2. Aha. Vänta, vad? De har gjort det svårare att komma upp. Vänta, jag måste bara kolla. Vänta. Nej, svårare kolla. De har inte gjort. Jo, komma upp i tjänst. Det har de. You are here. Man behöver 6000 för att komma upp i tjänst förra. Ja, nu behöver man... eller hur mycket behöver man nu? Men jag är bara 125 points från, eller inte känns, det är på en träff. Okej, min dosa laggar, nej Jag fastnade, jag fastnade ett läge så jag inte kan göra någonting. Mm. Oh my god. Jag klipper bort den där sen. Okej, okay. Jag är helt körd. Japp. Min pil har laggat. Mm. Japp, det har väldigt hårt också. Är du seriös? Oh my god. Vänta, jag måste bara... Ifall det funkar då är det riktigt dyrt. Vänta! Och det funkar! Åh, det här var inte tur. Åh, det var jättetur. Okej. Okej, men kan du trycka rätt din? Ja, jag måste bara... Fixa tillbaka det. Jag behöver ta ut dosan. Jag sätter i slanten. Nu, det här inte så länge som är. Vänta, hur långt? Vänta, spelar jag fortfarande in? Nej, det gör jag inte. Åh, gud, tur. Gör det? Ja, men jag kommer spela in den här matchen. Okej, nu är det sista spela in matchen. Men jag kan köra live, vet ni. Kan ni? Jag kan köra live Discord. Nice. Det kan vi göra sen efter när vi har spelat in. Då blir det verkligen spela in då. Mm. Jag vill också skapa en YouTube-kanal. Ja, jag får 100. Det är jättekul att göra videos. Vill du inte ha 10 miljoner prenumeranter istället? Fast jag ska försöka göra, alltså jag kör bara Fortnite.
kom inte. Jag var med att separera. Ja, du gör du, du har en sån här kanal som är lite olika, lite random grejer du. Ja. Det som lämnar skogen sist, eller sist vinner 10 kronor. Så jag kör bunny eller någonting. Man borde ju i alla fall köra 100 kronor. Men det är okej. Jag tjänar inte pengar. Och när jag tjänar pengar kan jag inte köpa bort pengar. Folk ger pengar. Ska vi dra korn i? 10 000, ja. Ja, men de tjänar ju pengar. De har ungefär 1 miljon i kronor. Ja! Ja, jag kommer skaffa en YouTube-kanal och det här kommer vara mitt YouTube-skin. Nice. Fan, så var det ingen vapen där. Jag menar, typ sen också. Det var lite sen. Bättre lycka nästa gång. Exakt, bättre lycka. Fan, jävla skitjockan, grå läser. Sicke, jag har ju kommit upp. Ja, jag menar, vet du, jag ska avliva dig. Nästa gång, avliva dig. Snälla gold pump. Nej. Nej. Jag sa snälla gold pump i morse, så jag får lila. Sen teleporteras bort. Nej. Bort är min pump. Många kronor till följer. Man får se på vad är min. Nej. Det här är det sämsta som har hänt på länge, alltså. Nej. Ja, oh, just det. Oj. Jag kan inte riva bort ifall jag. Sorry. Det är inget problem för mig. Men jag blir bara sur. Men jag säger, snälla, kan jag få gold pass? Får jag lila och teleporteras bort? Alltså, men vem blir inte sur om det? De blir luras med det i Fortnite, jag var bara, oh, han fick ingen lila på honom. Nej, det ska vi inte få. Han får inget vapen i stället. Vi måste se till så Fortnite ser här, då kan han fixa tillbaka. Ja, då kommer du. Gör så att vi får 1000 visningar. Om vi får 1000 visningar, då kommer vi få. Och 1000 visningar och 10 som är anser, då blir det. Eller 100 eller 116 miljoner visningar och 800 000 kronor. Det är bättre. Den som nu är som det är bara några som sett så här länge. Och ifall ni bara inte följer här ifall ni gjort det och ni ska ha en YouTube-kanal då, kan ni få en video som jag kan ge bort 10 kronor ifall ni borde ta den här. 10 kronor. Eski, tänk så kör du live. Tänk när du firar när du har fått 100 eller 1000 prenumeranter på YouTube, om det ens kommer få det. Då kanske du kommer få typ 10 kronor av folk, eller 5 kronor eller så. Men Eski, tänk om Mr. Beast går in på din stream, eller liksom typ någon video, så donerar han typ 100 000 kronor. Exakt, vi kan blogga det snart som Mr. Beast säger. Han ska ge mig 10 kronor. Okej, okay. Har Martin Rockström ens fått sina 100 kronor? Alla. Men alltså. Walk it like a talk it. Jump in my car. Det här är helt sjukt. Har någon crafting sak på sig som är någon crafting? Jag har chanksfresh. Har någon där? Jag har det. Okej, okay, jag får, för då kan jag ha guld och chanksfresh. Eller vad sa du för något?
sån här sköting sak som man sköter så att det. Jag måste hitta det, då kan jag... har något, jag har någon. Okej. Jag har en, okej. Jag har en. Har du? Kan jag få? Det kan du. Jag vet inte hur bra med det. Tack så mycket. Fan, jag råkar på att det där väl. Men alltså, seriöst. Vad i tusan gjorde du nu? Vill du ha den eller? Ja. Vad tar den då? Ja, men vart är den? Vart är? Men jag kunde inte ta den för det skulle gå tyvärr. Nej, jag gjorde ingenting. Nej, gjorde du inte. Nej. Gud, det körs. Lätt så hårt. Oj, gud. Ja, SV ska vi ta den. Jag måste tanka mina bilar. Ja, så om jag får världens snyggaste kill när de späckar mig, då måste jag kliva bort. Nej, men jag ser panierna ser alla att du är bra. Och ett lackat och ett lackat får inte det bäst. Men du tar väl inte bort våra snygga saker? Nej. Liksom om typ ni späckar om späckar. Nej, jag har inte varit jag heller. Jag vet inte om inte man ser. Goldfest, hela snabbt. Du kan inte min eller TikTok-kanaler som jag känner kan bli lite. Jag har problem sen. Men jag har 2223. Vilken jävla timing. När jag tog sönder den där köket, då var det, då fick vi 10 points. Va? Jag sjunger faktiskt. Ska vi dra till för droppen? Ja. Och vill jag kan ta kvar till för droppen till förra året. Nej! Viggo, seriöst. Oj. Seriöst, Viggo, skämtar du med mig? Jag vill ha. Alltså seriöst, Viggo, är det på riktigt så? Ja, jag. Men det var ändå. Jag önskar att vi mötte till någon gudkubbar någonting. Ja. Vill ha den eller? Jag vet inte om jag har redan gudkubbar. Jag vill gärna ha den. Du lever bajs. Håller med. Jag tycker i alla fall det är bättre än hola, det. Hola, signora! Det är jättebra, men... Hur är det? En skata! 49 är död. Alltså, seriöst. Alltså, hur många bra som kan sitta inte i den här grejen? Bara att de dör och teleporterar. Bara att de dör? Eller teleporterar bort då. Det är jag som dör. Ja, jag vet inte att det är sjukt att han alltså, vi har inte fått så... Förra gamet gick ju bra, vi har fått många killar, så är det möjligt. Och i början är det inte Petra, där måste jag klippa med. Det är vad ni har gjort? Det kan jag lägga på min YouTube eller på min TikTok-kanal, så är det på TikTok-kanal. Överallt. Har du TikTok-kanal också? Ja. Det är därför ni ska gå in och följa det här. Det är inte alltid det. Det kan jag göra. Okej, Åh gud, ni var långt bort. Jag ska hoppa in i min bil. Hoppa in, älskar. Ja, Jag ska hoppa in, älskar. Jag är bakom dig. Dra bort från dig. Nej, det är helt rätt omöjligt. Okej, nej, jag ska in. Viggo, vill du ha en sak som är typ som Shags Flash, fast det heter Jellyfish? Kanske lite död. Vill du ha bygg? Ja, nej, behöver du inte. Det är person som launchar. Nej, jag tar en launch. Nej, jag tar en launch. Och jag tar knälla på det. Dra, Viggo, dra. Nej! Jag kommer dra, jag får springa. På mig. Och se klia. Du får inte ta... Nej! En jättebra... Eller en jättebra... En jättebra...
Kom igen, Hugo, du vinner den. Oh, oh, det är en till. Ska vi köra en till match? Ja! Och vi råkar ta lite mitt i match. Här kommer jag igen. Vi har springat som en. Ingen vill visa mot det. Här kommer jag igen. Redo att äta fiskar. Och min förra video är det fotbollskärnan. Så jag har 12 visningar när jag fick in det här. Inte bra. Har du lagt ut den? Jag har lagt ut den. Den har 12 visningar. Jag lade ut den för 3 dagar sedan. Mest. 3. Och sen... Min mest visningar är 287. Nice. Hej allihopa och välkomna till en helt ny video här på min kanal. Och idag vill jag börja säga att jag har varit här i ett år. Jag kan det utan till typ. Ett år. Jag ska börja med Keeper till Davis Ball. Brand new Lamborghini, a cop car. With a pistol on my hip like I'm a cop man. Have you ever met a man like a rock star? This ain't no guitar, just a song. My brand new Lamborghini. Jag filmat in i 42 minuter. Och den kommer bli typ lite i 20. Jag skickar en video till dig Lisa. Jag kan inte den, men inte vet vad jag gillar. Jag tror att den är död. Vad sa Okej, Eskil. Jag skickar två videos till dig. I början på den senaste videon hittade jag. Tänk, då kanske det verkar lite seriöst, men sen du måste kolla upp. Ja. Mm. Vart hoppar vi? Jag vet inte vart vi är. Samma gamla vanliga, eller? Ja, visst. Vi kör samma gamla vanliga vapen. Ifall inte... Samma gamla vanliga vapen. Så ni vet. Nu ska jag inte sjunga konstigt. Nu vinner vi, boys. Yeah. Det är inte... Och det är några som har börjat. På mig! Alltså! Jag får inte ens landa. Jag får inte ens ha ett vapen i någon dag. Alltså, sprida mig så mycket. Men alltså, åka på. Kom igen, guld i pump nu. Oh! Lila pump. Alltså, seriöst. Jag först vill jag ha guld i pump, blir det lila pump. Sen vill jag ha guld i pump, blir det guld i lever. Sen vill jag ha guld i pump och blir det lila pump också. Kan funka igen? Åh gud! Åh nej! Viggo, jag skulle behöva hjälp. Åh bra Viggo, kom igen, du tar dem. Bra Viggo! Åh, finisha! Vem vet du, vi kanske vinner den här matchen. Kan du dra för mitt kort? Mitt där nere. Ja, jag har vinst en mitt kort.
så länge som du gör. Viggo. Kan du prata? Ja, de hör oss inte så vi kan skrika. Ja, jag kan bara... Okej, nej. Snyggt, vi går 200 pappan. Eller går, tar vi en kort? Tar vi kort? Jag kan göra det. Jag kan prata. Men det är som en vård. De rebootade. 17. Okej. De har min kort. De har mitt kort. Sen går vi reboota. Någon av dem har lila kamp. Bra. Snyggt, snyggt. Åh, försiktig nu. Yes. Om vi klivar bort lite så här tråkiga som väntar. Okej, nu kan man reboota igen. Reboota. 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 Let's go. Reboota. Reboota. Let's go. Så här är det god. Okej. Okej, jag klipper tills vi är redoota. Vi kan inte vilka börja. Det han kommer klara sig. Jag måste nog ta hans lilla pampa igen. Mina loot. Mina loot. Ja. Vi kan få tillbaka dina loot. Åh, oh, det är det sen. Jag kan inte. Jag kan inte. Jag kan inte. Jag kan inte. Men det var bara att du tog det. Fan, tänkte du tog det. Hejdå. Okej. Ta launchen! Ta launchen! Jag är tillbaka med dig. Jag ska försöka. Kom, jag ska gå. Då klarar vi. Nej, jag dör. Jag kan inte. Jag dör inte. Jag ska ta launchen och dra! Kom igen, så du klarar. De följer efter dig, de följer efter dig. Ja, gör dem. Nej! Viggo, de följer efter mig. Jag är död. Ah! Viggo, jag är död. Jag behöver din hjälp. Kan jag komma efter mig? Nej, jag är död. Jag är död. Kom, Viggo. Kom, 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 kom. Viggo, kan du komma? Viggo, kan du komma? Viggo, kan du komma? Är det Viggo? 73, alltså. Han var inte alls fint när du sa det. Men det var en annan. Ja, för han jag taggade, för han där taggade 73 skönt, så han var lite. Ollys negis när du spelade till mig, jag skis. Vill du inte ha pam? Jag skiter i henne. Okej. Okay. Kom igen, det bra. Åh jävlar, du sitter i trädet. Kom igen, ta mitt fort och reboot. Jag får älskar på. Men du kanske är det här. Åh, oh, det är snyggt, alltså snyggt, just bitch, just tiny and things. Yes, yes. På taket. Sitter de på taket? Nej, det är fint. Kan ni försöka ta mitt kort? Jag tror att vi kanske försöker. Tja! Stick därifrån, jag ska bara stick. Kan inte. Det är 3 mot 1 och de kommer dra för dig, då kan jag dra för dig. Nej, jag är inte klar. Nej, nej, du klarar dig. Jag vet det. Hit, ta en bil för... Kan du ta mitt kort idag? Oh my god, det är mitt kort. Det är lugnt. Min dog är inte. Kort.
förbi min buss. Tänk att han inte kan finna sig av dig. Han får inte se dig. Jag flyter med den här. Seriöst, han försöker boxa dig med det går. Nej! Fegar jag. Det var min buss. Vad är det? Fan också, det gick inte bra för dem där. Nu blir det inte mer. En kråka, du kommer få något bra vapen där. P90. Kan du rebota mig då? Eller du får det om du vill. Kom igen nu, rebota. Jag är väldigt kul, jag får späcka mig. Vad gör du för något, Fio? Du, jag tänkte lite smart här. Jag går runt. Drar fäste skort och så drar jag till Weeping. Ska jag reboota? Men reboot-vännen kan... Men du kan ju reboota mig och sen så dra för... Fast då... För då så är det svårare att passa vidare. Låt mig. Okej. Okay. Snälla. Ja. Det är inte okej. Jag är nästan uppe i 800 points. Jeppe i 625. Vänta, vad är du uppe i? 625. Är du uppe i 625? Mm. Oh, jävlar, det är bra. Du är högre än Emmer då. Hur hög är han? Du är högre än Emmer då, för han har inte kört. Nej. Alltså, det var det då. Min första matchen. Mm. Vem är inte smart? Jag har redan SS. Nu har vi det. Okej, nu försöker jag börja kaka och kanske kan jag börja bli. Nu kommer jag reboota i Weeping. Hörrni. Skott. Kan inte alla bara dö så vi får en vinst gratis? Och det är ju bra. Och ifall vi inte får någon mer till. Man får 60 points om man vinner. 50. Nej, 60. Nej, den här som de sen de kommer det där att man får mer replacement points, då är det 15 miljoner. Jag vann igår. Vann igår? Vann igår? Ja. Nej, Arena 2. Jag kör där. Jag vet, men var de bra? Ja, de var asbra. Eller en var ganska helt okej, men den andra var asbra. English. De speak, de pratar inte, de pratar. Snälla säga att jag kommer att hoppas att jag kommer. Jag har en pistol. Hej då. Men vi och SE vill ha lite tid. Eller jag menar, till lite... Jag får ni leta efter själva. Jag har redan hittat AR och klockan. Jag har inget av det. Jag minns att du division... Två. Eller nej, nu är jag tre. Men nu har jag 825. Jag vet. Det är nice. Men alltså, kan jag hitta ammo? Det är inte svårt ifall det halva stället till 8. Mm. Jag behöver inte. Kanske lite en SMG. Jag behöver ramma till allting. Så man ska få ramma. Jag klarar mig för det inte. Jag kan ju klara mig från att inte droppa till oss. Och sen frågar bara, hur lever vi? Jag vet inte. Vi har ju en som heter Viggo i vår tid. Men vi lever ändå. Det har liksom gömt oss. Vi är inte, det här är inte riktigt bra. Ja, alltså på riktigt, jag är den smartaste. Eller hur? Oh. Jag är ju som att du var lite smartare. Alltså, vem är smartast här?
Matte, det är inte jag menar. Det där var elak mot Viggo. Det var Viggo. Ja, Viggo. Vad är det jag sa på dig? Ja, Viggo. Hur fan är du så på mig? Eller du är ju faktiskt inte dålig. Alltså. Jag har störst av det här. Har ni helst jätteliten dörr eller jättestor dörr? Det är högt. Har man A-stor då ser det liksom ut som man har stånd 4-7. Det är typ bara någon gång också. Ja. Så om man har stånd kan man skylla på. Nej, det, jag har så stånd. Eller det blir också lite konflikt. Jag vill lägga tak i den här för att du ställer dig fritt. Det är vi mot 10 pers. Så jävla. Ja, jag tror att vi skulle vara helt. Jag ser 7 pers, 8 pers, 9 pers, 10 pers. Jag har på, det är pers inne i bomben som skjuter. Jag har rätt mycket ammo. Någon får en big där om någon gång. Ja, tack. Det är en maskin. Det är pers där uppe också. Och inne i bomben. Okej, okay. Jag kan faktiskt ha sett ganska många pers nu. Jag har as mycket pers. Vill du låta dem fighta? Ja. Okej, det är vi mot 9. Där borta är pushat så. Typ bara pusha inte, vi kommer dö. Det är det. Hörni, kan jag få en Dari? Ja, ni pratar om Dari så. Men det är så gött. Jag menar, det är inte gött, inte gött. Alltså, det känns som att du tittar på sånt. Ja. Doris. Ja, men du pratar om det. Är det samma sak som... Exakt. Ja, du snackar om tjejer, tittar på dem eller? Men jag har inga vänner. Men jag kollar på Doris som... Eller jag kollar inte på Doris. Jag har det. Det är vi mot 7 pers. Jag kom 3 förut i arena, Viggo. Jag dog med på pricket utan nytt. Kanske inte man ska ha, för det verkar mycket. Jag verkar inte ha alls mycket. Och du kroppar ju, du kan inte hugga. Ja, Viggo, du har mycket. Den huggar inte åt det, jag skulle säga. Då har du ju mycket. Det ligger lite mat här. Ligger du med? Ligger du med? Kan jag få guldispassen här botten då? Den kråka är faktiskt här. En lila kråka. Pappa slår min kråka. Nej, jag hittar den. Pappa slår, jag är kåk. Alltså, sluta. Vart stack den kråkan? Ja. Var är kråkan? Hörrni, det är vi mot 2! Va? Oh! Tänk om vi vinner! Jag har en mini på mig nu. Hörrni, min skämtid kommer gå när som helst på riktigt. Kommer det? Nej, Viggo. Skämtar du? Men jag sätter mig i busken, ni får skydda mig. Det är det börsar! De låser! Nej, Viggo, kör nu, Viggo. Vad gör Viggo nu? Okej, kolla. Okej, så här. Varför går det inte på det här sättet? Han pushar mig. Ja, men kom då. Men där är ännu! Vad fan? Han healar! Shakedown! Perfekt! Död! Oh my god, jag är så låg! Du kan heala mig, Vincent! Du kan heala mig! Vänta, jag måste bara... Mila, snabb! Jag måste Jag kan inte heala, sorry. Jag dör. Men alltså, jag ser han inte riktigt skit här i vägen. Jag har 915 points nu. Let's go. Alltså, jag får den där ena, men hade jag bara fått sista den. Alltså, han var inte bäst på spelet också. Jag har två på sista game, men det är inte jättebra game. Men, ja, det blev exakt en timme. Vi har spelat in i en timme, jag kommer inte ihåg mycket. Har du spelat in i en timme? Okej, hej då. Jag har 900 viva.